Idag har vi kört igång ett projekt där vi monterar sensorer på hundlatrinerna runt om i Karlstad. Här borta har vi monterat vår första sensor som ska göra en nivåmätning och meddela när det är dags att tömma den. Vi försöker minska det här med ronderingen och man blir ju väldigt mer effektiv när man vet när man ska tömma någonting istället för att hålla på och åka runt och kolla vilka det är som behöver tömmas och inte. Vi börjar med 25 stycken och sen utvärderar vi och ser om vi ska skala upp det eller inte. Det finns en hel del, men det kommer. Det får ni veta när det kommer. Håller vi lite hemligt.